Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Som alla vet så förlorade jag ett vad för någon vecka sedan. Och då lovade jag att... Eller jag var så sturk så jag sa att har jag fel så... jag skulle inte ta gift men jag kunde äta surströmming på det. Och ja, man håller vad man lovar. Så här är vi. Jag har förberett lite idag. En del sprit. Vi går all in med även en fermenterat te. Den ska då få min öka smakerna och sina positiva... Ja, någonting. Potatis. Äpplen, ett av varje. Vet inte vilket som är syrligast, men jag antar att det syrligaste är det som får vara med. Crème fraîche ska man ha. Lite dill. Och sen valde vi ett mjukt tunnbröd. Och givetvis har vi även med oss lite mandelpotatis. Den är förkokt för den som undrar. Så vi ska väl sätta igång här och börja med att göra en liten härlig rulle. Eller ja, egentligen ska vi väl börja med att öppna surströmmingen. Det är sist men inte minst. Det är Kallax surströmming. Filé. Tänker inte filéa själv. Så vi börjar med den. Nej fan, det här är skitjobbigt. Vad passar bäst? Hallandsfläder. Vi är i Skåne men vi kör en liten Hallandsfläder på det. Ja, nej men... sätter vi igång. Hur är det? Ska man hälla av spadet på en sån här? Jag har ingen aning. Jag vet men det heller. Jag vet bara att det är i den här burken. Jag är bakom kameran. Ja, strömming, vatten och salt. Och mögel. Den är fiskad i Östersjön. Med garn och trål. Åh, fy fan vad det luktar! Jag fick på min telefon! Nu vet vi vad S-et står för i XS. Surströmming! Ja, för helvete! Jag tror till och med det kom på linsen. Det var klart att det skulle bara spruta. All over the place. Alltså det här luktar säkert fett. Ja, vi måste hämta massa papper. Du kan få. Det räcker med en. Åh gud, det vänder sig redan i magen. Alltså det luktar lite bajs. Eller är det att bajs luktar mögel? Jag har ju då övat här. Jag har varit på en vietnamesisk krog och käkat fermenterad... vad var det? Kräft? Nej, räk. Pasta. Bara för att få upp geisten här inför dagens inspelning. Tänk att jag tar och smakar lite på den här andra fermenterade teet. Ja, men det var ju inte helt. Det är Roots of Malmö. En kombucha. Ingefära kan behövas. Som ni märker så är vi vid Öresundsbron. Och de här Öresundstågen som åker förbi ovanför oss och dundrar fram. Så här har vi dem.
De var större än vad jag trodde att de skulle vara. Ja. Vi ska se här. Vi ska ju ha ett stycke tunnbröd. Så ska vi se. Och så har vi även... lite crème fraîche här. Okej, hopp! Här flyger allting iväg. Det blåser ju lite här vid Öresundsbron. Så det där har vi applicerat lite dill på hela kalaset. Ska vi väl hacka lite sån här mandelpotatisar. Så, det här ska ju då vara en delikatess. Och jag tänker att om jag bara äter det tillräckligt många gånger så kommer jag nog också gilla det här. Synd att det här inte är en av de där sista gångerna jag äter surströmming i så fall. Eller så kanske det är det. Jag aldrig kommer över hur äckligt det är. Man ska ha ett syrligt äpple. Och här har vi ett förhoppningsvis syrligt äpple. Okej, men då ska vi få upp den här surströmmingen. Fan vad det blir så. Ska vi få upp surströmmingen ur burken på den här och sen in i min mun, ner i magen, förhoppningsvis kan den stanna där. Tror vi behöver en liten skåne på det. Behöver nog lite mer skåne på det. Tar jag din... fan vad det här ser. Vi glömde ju gaffeln här, vi fick med allt annat. Men den kan ju inte äta så här, den måste ju delas upp va? Jag tror det. Så jag måste ju skära den på någonting. Okej, kära vänner. Då ska vi väl rulla ihop den här också på något magiskt sätt. Okej. Jag klarar inte den. Fy fan vad äckligt. Fy fan vad äckligt. Har vi något mål? Nu sikta. Jag undrar alltid. Hur kommer man på det här? Alltså, någon gång så, eller om man glömde strömmingen framme eller vad det nu var eller någonting, och sen så bara, vi är så pass hungriga så att vi tänker att vi äter det här mögliga. Lite som islänningar som gräver ner de här giftiga fiskarna, så hur hungrig blir man när man så bara, ska vi inte ta den där fisken som ändå var giftig? Ja, men vi testar en gång till. Får vi se, tugga till den. Jag trodde jag skulle slippa undan här.
Ja, helvete. Fan, du bara garvar. Varför kunde det inte smaka som kräftor eller något annat? Varför ska det smaka så äckligt? Ja, okej. Så... Det är den tredje tugga. Alltså varför gör du så här mot mig, Peter? Jag får ju bara bränna kläderna och stå och tvätta mig i duschen i en vecka. Jag och min stora trut. Det är lite salt. Lite syrligt. Lite mögligt. Och så fisksmak på det. Är det godare eller äckligare när det luktar? Ja, det smakar som det luktar. Det är liksom syrligt. Nu kan jag till och med ha det i munnen utan att kläkas. Trodde jag. Yes. Så. Ja. Tackar väl för visat intresse och sådär, men... Jag hoppas att jag slipper göra om det här. Jag håller mitt ord, men jag ska försöka minska mina ord efter det här. Så jag inte påstår dumma saker. Eller killgissar eller annat dumt. Så med det sagt så på återseende. Tack för visat intresse.